Det var Arta Stepinia som är organist här i Malmö som spelade och sjöng en lettisk psalm från den nya psalmboken från Lutherska kyrkan i Lettland. Det var ett kyrie om förbarmande vi hörde. Om vägar fram, våra uttryck om längtan efter befrielse. Välkomna till Svenska kyrkan Malmö och till seminarieserien 100 år av demokrati. Dagens samtal ska handla om politisk kraft. Om kyrka och tro bör, får, kan, måste vara politisk eller om den inte får vara det. Vissa säger att det politiska inte alls hör hemma i det religiösa sfär. Och uttrycken som den politiserade kyrkan brukar ofta användas idag. Ja, hur kan vi förhålla oss och tänka kring detta med politik och politisk? Men vi ska också prata om vad vi själva förväntar oss av kyrkan och av religiösa rörelser. Och om välfärd och civilsamhälle ur några olika perspektiv. När vi ska samtala om såna här saker så tror jag det är viktigt att vi försöker öppna hela vårt spjäll som människor. Öppna oss för konsten och för djupen. Vi ska få lyssna till poesi också. Vi säger välkommen till Eva Fröling. Gåva för att minnas demokratin. Walt Whitman. Affärsmannen, den väldige förvärvaren, ägnar fliten sin mödas år, överblickar sedan resultaten, förbereder sin avresa, avsätter hus och mark
åt sina barn. Testamenterar aktier, egendom, fonder för skolor eller sjukhus. Lämnar pengar till vissa medarbetare för att köpa gåvor, minnen av ädelstenar eller guld. Fördelar omsorgsfullt och sätter sedan, för att förebygga all kritik, formellt sitt namn på testamentet. Men när jag ser över mitt liv har jag inget att visa upp, att lämna i arv från dess overksamma år, varken hus eller mark. Inga gåvor i ädelsten eller guld till mina vänner. Bara dessa demokratiska minnesgåvor. Och i dem, i allt jag sjungit, lämnar jag kvar till dig vem du än är. Och jag blåser på detta blad och genomsyrar det särskilt med min andedräkt och trycker det för ett ögonblick med mina egna händer. Här, känn hur pulsen slår i mina handleder, hur mitt hjärtas blod sväller och drar sig samman. Till dig testamenterar jag, som i allt är jag själv, med löftet att aldrig överge dig, och skriver därunder mitt namn. Tack, Eva. Nu är jag stolt och glad över att få presentera samtalspanelen som är här idag i Sankt Pauli kyrka i Malmö. Vi säger välkommen till Eva Brunne, biskop i Svenska kyrkan, till Carina Nilsson, kommunfullmäktiges ordförande i Malmö stad, till Agnes Kallevert, diakon i Svenska kyrkan Malmö, till Nicolas Lunaba, verksamhetsansvarig i organisationen Hela Malmö, och till Gunilla Hallonsten, kyrkoherde här i Svenska kyrkan Malmö. Tack. Välkomna. Nu ska vi prata om detta med politisk politik, om kyrkan och om det religiösa. Och jag tänkte, jag vill börja fråga dig, Eva Brunne. Vad säger du? Ska kyrkan vara politisk? Ja, alltså det är egentligen inte en fråga, för att kyrkan genom sina människor är ju per automatik politisk. Det är, för en del är det ett rätt så laddat ord, politik. För mig betyder det egentligen det gemensamma livet i staden. Och det deltar vi ju alla i, oavsett om vi finns inom eller utanför Svenska kyrkans ramar. Vi lever i ett samhälle och deltar i det politiska arbetet. Sen ska kanske kyrkan inte vara partipolitiskt bunden. Och det är väl det man ibland förväxlar. Och samtidigt genom tider har vi ju haft flera präster som har suttit som riksdagsledamöter. Stockholms stifts första biskop, Manfred Björkqvist, var djupt involverad i en insamling till en pansarbåt för det svenska försvaret. Och det är ju en rätt kraftfull politisk markering. Så att det är inte så att vi aldrig har varit det och nu plötsligt är vi det. Utan vi har alltid varit det. Och per definition ska vi också vara det. Vi ska blanda oss i det som sker i samhället. Men vad är det som gör, tror du, att det kommer sådana här insmygande försiktigheter då? Att nu är ni politiserade och det har kommit nu, det har plötsligt hänt. Det är väl inte så försiktigt alltid det sägs. Men... Och det sägs ju, min erfarenhet är att det sägs ofta från ett håll som är mer konservativt, om jag ska uttrycka mig lite milt. Och man vill ha en kyrka så som den var en gång, men inte är längre. Och då ska kyrkans människor, för det är inte kyrkan i sig, kan ju inte uttrycka någonting. Men kyrkans människor ska då vara tysta i sakpolitiska frågor. Medan vi alltid hanterar det utifrån människovärdet. Det är grunden. Står sig människovärdet i det här, den här tänkta framtiden i det här beslutet? Ja, men då är vi med. Gör det inte det, så säger vi någonting annat. Mm. Tack för det. Jag vill fråga Gunilla Hallonsten nu.
Är det inte omöjligt att vara kyrkoherde i Malmö om man inte samtidigt har en politisk idé om befrielse och evangelium? Jo, för mig är det så. För jag tänker att jag som kristen och därmed också som kyrkoherde då är kallad att bekämpa orättvisa. Och att jag gör det både genom evangelium och politisk rättvisa och någon slags social ordning i det. Jag tänker också att kyrkan med stolthet ska delta aktivt i samhället. Vi är en del av världen, inte av världen men en del av. Och det kräver någonting av oss. Så det tycker jag är viktigt. Och sen tänker jag att det krävs politisk handling, inte en partipolitisk handling i den bemärkelsen, precis som Eva sa här nyss, utan för att Kristus kallar mig till en politisk handling för fred och rättvisa. Och då är det ju liksom storord, men det kan man ju koka ner i den lokala kontexten såklart. Där vi ser i staden, vad kräver staden av oss kring fred och rättvisa. Så det tänker jag att jag kan återkomma om lite grann sen. Agnes, du som är diakon och har lovat i diakonlöften när du har svarat ja till det här med att stå på de förtryckta sida. Vill du stå på de förtryckta sida? Ja. Ja. Är inte det väldigt politiskt eller kan leda till politik? Jo, det är det ju verkligen. Och jag tänker ju att, det är egentligen inte något vi kan välja eller välja bort. Alltså att jag tänker att allt vi gör och är, allt som människor som inte lever i ett vakuum är ställningstaganden. Och då är det väl det som många kallar för politiskt. Så att vi ska väl inte fördjupa oss i hårklyverier om definitioner. Men att det, för mig är det så att det är inte något vi kan välja bort egentligen. Utan det vi kan välja eller ta ställning till, det är ju på vilket sätt vi är politiska som kyrka. Och där tänker jag då att jag som diakon har det här väldigt tydliga uppdraget. Och att det kommer så tydligt direkt handla om fråga om makt. Att det går inte att prata, tänker jag, om det här utan att ha maktperspektivet. Och då är det ju, tänker jag som diakon, har man fått ett ansvar att använda sitt ämbete. Att fördela makten mer rimligt här i världen på något sätt. Och då har jag ju lite makt kanske på ett sätt. Det upplever jag ju inte i alla situationer. Men ändå tycker jag man ska tänka så. Och då kan det ju vara både utåt i samhället som vi var inne på lite här. Men också i när vi pratar om vad vår kyrka ska vara och göra. Carina, hur reflekterar du kring det religiösa och det politiska? Hur tänker du att det bör relatera till varandra? Ja, jag tänker ju att kyrkans budskap är ju politiska i viss mening. Det går väldigt lätt att hitta det, till exempel bära varandras bördor. Det skulle man ju kunna översätta med solidarisk skattepolitik till exempel. Så det är lätt att utifrån sin ideologi se kopplingar till kyrkan och budskapen där. Och jag kan också se det från hållet att är man kristen så vill man engagera sig politiskt. Inte framförallt för makt utan just för att påverka orättvisorna som det är sagt här. Sen tycker jag då att det är bra att Svenska kyrkan är en folkkyrka. Att man har inflytande från befolkningen på hur den styrs. Jag tycker också att det är bra att man har partibeteckningar i valsedlarna. För idag när vi inte så där direkt kanske personligen känner de människorna som står på valsedlarna, så är ju partibeteckningen en sorts varudeklaration på vad är det för ideologi den här personen har. Och då kan det ju ge en viss vägledning när man ska rösta i ett kyrkoval. Så att, sen tycker jag också att det finns en väldigt fin... Ibland när jag har varit på mässor så har man faktiskt bett i förbönen för politiker och beslutsfattare. Jag vet inte om det är så många av politikerna som vet det, men jag tycker det är väldigt fint. För det är också ett sätt att visa att man, det är inte lätt att vara politiker och att man kan behöva den
förbönen ibland kanske för att fatta kloka beslut. Men har det inte skett en förskjutning i samhällslivet att det som det offentliga förut skulle hålla koll på och välfärden och så har runnit ut över till ideella och till frivilliga krafter, till organisationer, till kyrkan, till det diakonala. Det som förut var det allmänna nu ska göras mer volontärt. Är det inte så? Jag hoppas att det inte är så, för att själv gick jag in i politiken en gång i tiden just för att jag hade en mamma som satt i rullstol och blev aktiv i det som då kallades handikapprörelsen som tonåring. Och det var precis i den här brytningstiden när man gick från att tigga om allmosor och välgörenhet, kräva sina rättigheter. Och det är ju det som har lett mig in i politiken, att faktiskt via lagstiftning få rätt till saker. Att inte behöva be och tigga och vara beroende av andra människors godhet. Så för mig är det väldigt viktigt att vi inte, alltså om man behöver hjälp så ska man inte behöva liksom tigga om den. Utan det är rättigheter man har. Så att sen kan kyrkan och andra organisationer säkert väldigt många gånger vara ett komplement och göra saker som inte det offentliga kan. Och har stor kompetens också på mycket. Men grundrättigheterna ska man inte behöva få från välgörenhet. Vad säger ni som tjänar i kyrkan till detta med komplement, blir jag nyfiken på? Ja, Eva. Jag skulle bara vilja backa lite, för det är så lätt att nu skriva historia och säga att så var det förr. Men kyrkan och kommunen, staten, har ju varit väldigt sammanblandade i år. Min mormor satt som ledamot i fattigvårdsstyrelsen när det fortfarande hette så. Det är väl socialnämnden ungefär nu. Och vad jag vet satt hon ju inte på ett politiskt mandat. Utan valdes in för att hon var aktiv i kyrkan. Och jag menar, såna här hopblandningar, goda ofta, har ju funnits länge. Det är inte så att det liksom har varit skilt åt, eller har varit ett och sen nu är allting skilt åt. Vi får vara lite noggranna med historien och undersöka den, tycker jag. Men tror ni det behövs en tydligare distinktion mellan statens ansvar och civilsamhällets roll? Är det så att kyrkan till exempel bara är ett komplement till det som samhället ska klara av, eller som staten och det offentliga ska klara av? Ett komplement som kanske inte behöver finnas om det offentliga blir ännu starkare. Hur ser ni på det? Vad tycker du, Carina, om detta? Jag tänker just ur individens perspektiv så är det ju viktigt att känna att jag kan få, att det samhälleliga skyddsnätet fungerar och att om jag får ett beslut som går emot mig så kan jag överklaga det. Så att det finns en laglig rätt i saker. Det är svårt att få det om det är baserat på välgörenhet. Så att individen har rätt att få sin sak prövad lagligt. Det tycker jag känns viktigt. Gunilla? Jag tänker också, om Svenska kyrkan Malmö ska vara trogen sitt uppdrag, då krävs det också att vi utgör en röst i det offentliga samtalet. Och det är också i det här om vi är komplement eller inte. Det är precis den diskussionen som kanske måste föras. Och där vi själva måste jobba igenom vilken roll vill vi ta i det. Och är det bara en given roll eller finns det ett antal roller? Kan vi gå in och jobba diakonalt som Agnes gör på Mariakyrkan? Och samtidigt liksom utkräva rättigheter för dem tillsammans med de människorna vi jobbar med. Och då är ju frågan, är det ett komplement eller inte? Eller vad gör vi i det? För mig är det alltid att liksom den diakonala handlingen hänger också ihop med liksom den profetiska rösten eller utkrävandet av rättighet. Jag ska fråga Nikolaus nu, ska släppa in dig i samtalet också. Du är verksamhetsansvarig för organisationen Hela Malmö. Mm. Kan inte du bara säga något om vad är det för organisation Hela Malmö? Vi som organisation har funnits sedan 2004. Och då började vi som en
som ett projekt för att få ungar att bli delaktiga inom idrotten. Och sen insåg vi ganska snart att vi kan påverka mer och att vi kanske har ett större ansvar också att vara kanske då barnrättskämpar. När vi ser att ungarna kommer till våra verksamheter för att spela basket, men de är hungriga, de har inga skor på fötterna. Och där någonstans så blev vi en aktör och har blivit mer och mer av en aktör som vill jobba med övergripande frågor som rör hållbarhet och rättigheter för barn och unga i de så kallade utsatta områdena. Så det är väl det vi försöker göra som organisation och trycker ofta på att den lokala förankringen spelar roll. Och att ska vi nå ett hållbart samhälle så måste frågorna landa i det lokala. Och känslan av självbestämmande rätt och sånt blir centralt. Så det är väl det vi som organisation försöker göra. I ditt mejl inför det här samtalet så använder du ordet civil repair. Det vill säga där vi går in så som civilsamhällsaktör och reparerar. Och då kan vi också då argumentera utifrån, inte minst din förra fråga, att är det den rollen vi ska ha? Eller är det så att det ska finnas ett stabilt skyddsnät där människor, och i synnerhet kanske barn, där Malmö är ett särskilt dåligt exempel på hur barn far illa utifrån fattigdom och så. Där det måste finnas garanterade grundläggande rättigheter på plats. Det är ingenting som allmosor eller den goda viljan ska lösa. Så där är vi en aktör som på något sätt ofta går in där det behövs akuta åtgärder. Men samtidigt som vi poängterar att detta måste vara givet från början. Hela det här civil repair finns ju massa med forskning om det. Det är hur stort som helst. Men det är också att när jag översätter det då liksom i den kyrkliga sfären så är det diakoni skulle jag säga, bland annat. Och då vill jag fråga dig, är uppdraget för hela Malmö, är det politiskt skulle du säga? Ja, det skulle jag absolut säga att det är. Och varför? Lite som Eva var inne på, därför att vi är en del av samhället och vi tror på, så vi är inte partipolitiska, men vi ser vårt uppdrag som politiskt därför att vi vill få till större förändringar. Det är inte så att vi är kopplat till något enskilt parti, men däremot så höjer vi gärna rösten till de som sitter på makten utifrån de förändringar vi vill se. Och därigenom så blir vi en politisk röst. Men som jag nämnde, vi står lite på två ben. Det ena är att praktiskt åtgärda de brister som vi ser. Och det andra då var en så störig röst som möjligt. Och jobbig röst om det behövs. Men en röst i alla fall. Liksom. Och hur ser du på att religiösa aktörer tar del i civil repair eller det arbetet för människor? Ja, och från mitt perspektiv så ser jag också det som ni så fint säger. Att det är liksom för mig är det en självklarhet. Men mest kanske utifrån en syn på människan. Alltså ord som har använts här, det är står på förtryckarens sida. Fred. Nej, de förtrycktas sida. Vi står icke på förtryckarens sida. Det har hänt att kyrkan står på förtryckarens sida, så det är inte rätt många gånger. Exakt, på de förtrycktas sida. Men också fred och rättvisa och människovärdet har använts här också. Och det är någonting och det är det som är rätt så intressant från vårt perspektiv, där vi liksom kollar på på de platser där vi är verksamma, så ser vi liksom hur orättvisorna är så utbredda. Och då kan vi rätt mycket pragmatiskt förhålla oss till vilka är här för att stötta upp så att de här för att bekämpa de här orättvisorna. Och då kommer det, då är det liksom hjälp från diverse håll. Och det är det som är intressant först och främst, istället för varifrån personerna kommer eller hör hemma, om ni förstår vad jag menar. Så för oss handlar det mycket om, eller för mig här så handlar det mycket om att värna människovärdet och stå på de förtrycktas sida. Och då utgår ni väldigt, eller ni utgår, har jag sett, från de här globala målen, Agenda 2030, eller är det inte så? Att utgå ifrån, det kan man säga, men det är ju ett rätt effektivt och bra och kommunikativt och pedagogiskt underlag att använda sig av, utifrån att så gott som hela världen har undertecknat de här målen, där det första målet är ingen fattigdom.
Och det är vi vill leva i jämställda och jämlika samhällen. Och det, om det är så som vi då så här kommunicerar vi då, eller använder det underlaget. Om det är så att vi är så många som har kommit överens om detta och detta måste vara högst på agendan, då måste också allting vi gör, alla politiska beslut som fattas, måste utgå ifrån de här målen. Och för oss är det är inte ett radikalt dokument, men är det så att vi säger att vi inte ska ha fattigdom, att det är prioriterat i en stad där barnfattigdomen på vissa ställen är 55%, då måste vi liksom börja ifrågasätta oss själva och det politiska systemet. Hur kommer det sig att decennium efter decennium förvärras? Vi pratar en hel del också om Agenda 2030 i Svenska kyrkan Malmö. Ja. Och då kan det ju komma röster som säger, ja, men då blir ni politiserade. Mm. Men där tänker jag ju också att, precis som Nicola säger, att det är ändå världens globala mål och ramverk. Så det är också märkligt om vi inte liksom hjälps åt att jobba i det när vi ändå har enats om det. Det har ju varit extremt svårt att enas om de här målen. Och jag tror nu, de senaste åren, hade vi fått fram dem nu, hade vi inte klarat det som värld. Så på något sätt att jobba med det känns superviktigt. Och så tänker jag också att när Svenska kyrkan jobbar med hållbarhet så använder vi oss både av ekologisk, ekonomisk, social, men också andlig eller existentiell hållbarhet. Och det tänker jag är en superviktig del. Det är en del av vår identitet och att hela tiden se hur är vi andligt hållbara i de olika sammanhang som vi rör oss i. Och sen tänker jag med liksom verktyg i att jobba med Agenda 2030, men också då kring hållbarhet, så är också det vi gör i Svenska kyrkan med barnkonsekvensanalysen som viktig sak. För då blir det, ja, men om vi ser här är barnfattigdom i den här delen av Svenska kyrkan Malmö, då är ju det viktigt att vi också arbetar med det, för det är ju de människor som vi lever med och verkar för. Så att, det är en viktig sak. Nej, men jag tänker på det här med frågan om komplement eller ej, och också det här som du lyfter, Gunilla, med existentiell hållbarhet och andlig, så tänker jag att nej, det är väl väldigt bekymmersamt om kyrkan eller religiösa samfund eller andra civilsamhällesaktörer blir komplement därför att vi inte lyckas få det liksom offentliga samhället att ge människor det de behöver. Alltså då blir vi ju komplement för att någonting är fel. Så det är ju en sak. Så det jag tänker att svaret på frågan om komplement blir ju direkt en fråga om, ja, men vad är ett värdigt liv? Vad tycker vi är rimligt? Och det ändrar ju sig politiskt och historiskt, så att säga. Och då tänker jag att, men sen, samtidigt så tror jag att vi som religiösa aktör eller samfund, vare sig det är Svenska kyrkan eller andra, också alltid kommer att vara komplement på det sättet som inte kanske staten eller kommunen kan vara. Och det tänker jag, dels de andliga behoven, ja, men också tänker jag att kanske samma saker som en kommun eller stat kan göra, kanske vi gör på ett annat sätt. På samma sätt som jag tror att hela Malmö gör vissa saker på ett sätt som, där man har liksom en förankring i människovärdesprincipen, men också att människor själva kanske är delaktiga på ett annat sätt. Och där tänker jag att komplement är bra, så länge det en riktigt god och hög kvalitativ grund finns. Alltså att vi behöver hitta den. Eva. Ja, men det är ju självklart. Alltså det här, hela den här serien handlar ju om demokrati. Och i ett demokratiskt samhälle så måste ju staten, kommunen, garantera rättssäkerhet och det här som du pratar om, Karina, att få sin sak prövad och så vidare. Och sen kan vi komma in med annat. Men vi ska ju inte glömma att det finns bedjande människor i kommunfullmäktige och i nämnder och så. Det, alltså kyrkan är ju inte bara kyrkans företrädare så som det syns på kragar. Utan det är ju alla kristna människor. Och det finns ju många kristna och andra trosföreträdare i politiska organ. Och det är också en viktig uppgift för oss trosföreträdare. Karina?
Ja, när jag tänker på den här kampanjen, det är någonting nu som det annonseras om, ett samtal hjälper. Tänker jag, det är ett sånt bra exempel på hur kyrkan kan liksom aktivt gå ut och säga, här finns någonting vi erbjuder, och det är kanske unikt, du kan inte få det, just det samtalet på något annat ställe. Så där tror jag jätte, och sen kan man ju säga, behoven är ju alltid hur stora som helst. Det offentliga kan säkert bli bättre på många sätt, men varje enskild dag i varje enskild individs liv finns det ju alltid ett behov som är större än det som man liksom kan alltid mäta. Så att det finns nog aldrig liksom en gräns på hur mycket gott man kan göra, men jag tänker så här att man ska ju hellre ge, ja, det är väl en gammal liknelse, men ett fiskespö än en död fisk, liksom, för att fisken mättar bara en dag, men liksom att man ger redskap till då försörjning till exempel, känns ju väldigt viktigt för att utrota barnfattigdom, inte bara att ge liksom mat. Prata hjälper heter den där satsningen som Carina menade som en diakonisatsning, en diakonalsatsning här utifrån corona, men också för att själavård behövs i samhället för många och öppet för alla. Nu ska vi se film. Vi kommer att få ta del av två unga personers röster från Malmö som reflekterar kring hur tro och politik kan höra ihop, samt hur tro och politik inte kan höra ihop enligt dem. Så här säger Anfal Mahdi och Nadjam Malik. På vilket sätt tro och politik får höra ihop? Då tänker jag att ens tro är oftast ens grundläggande värderingar. Det man tror på, det man tänker kring hur man ska behandla andra och regler kring hur man ska förhålla sig. Och ofta så har man i sin tro en idé om hur vi ska vara mot varandra och hur samhället kommer bli bättre om man följer de här reglerna. Därför är det inte fel om man tar in den här tron i politiken. Jag tänker, om man tänker att man ska behandla sina äldre så bra som möjligt och så ska det fattas politiska beslut kring äldreomsorgen, då utgår man ifrån sin tro, då ska man behandla de äldre så bra som möjligt, då fattar man beslut som gynnar dem. Likadant med att barn ska få kärlek och omtanke och omsorg. Då kommer man inte fatta beslut som missgynnar barn. Så på det sättet så tycker jag att man kan tro politik får höra ihop när man ska ta in sina värderingar. Och jag har många kompisar som har olika trosinriktningar. Men de allra flesta har samma värderingar som mig. Att de tänker att vi ska ha en bra äldreomsorg, vi ska ta hand om våra äldre. Vi ska ta hand om barnen, hur barn ska bli behandlas och hur vi ska bemöta varandra. Och att inte utnyttja varandra som människor och att vara solidariska. Då ska jag svara på frågan på vilket sätt tro och politik hör ihop för mig. Och då kan jag säga att om båda två sakerna, om det används på rätt sätt, så kan det ha en väldigt stor positiv inverkan på människors liv och livskvalitet. Så ur den aspekten så är det jättebra. Det kan också skapa hopp om framtiden och ge människor en tro på livet helt enkelt. Och tro på sina medmänniskor. Finns det då situationer där tro och politik inte hör samman? Och då tänker jag att ja, det kan finnas situationer där tro och politik inte hör samman. För att en tro kan tolka så mycket av olika människor. Vissa kan tolka den bokstavligt, vissa kan vara stränga i sin trosinriktning för att kunna styra andra eller bli lite radikala i den. Och vissa kan göra det för att bestämma, komma upp, få makt. Jag vet inte. Men, och då kan det bli problematiskt om jag ska gå in och jag har den här stränga tolkningen medan någon annan inte tolkar det så bokstavligt. Eller om jag har en viss religion och nu ska jag styra detta landet med denna tro. Men så bor det någon i det landet som har en annan tro. Och då är det
mina regler som gäller, då är det mina värderingar. Det kan bli jättefel att andra kan bli diskriminerade. Ja. Då ska jag svara på frågan om det finns situationer där tro och politik inte hör samman. Och då kan man säga att där är sådana situationer och det är där man känner att det blir en belastning, något utav det, eller för en själv som individ eller för ett samhälle att kunna utvecklas och begränsa människors frihet på något sätt, frihet ja, på alla möjliga sätt om det begränsar ens frihet. Och sen också om ens egen tro eller politik leder till att andra människor förtrycks, som i sin tur leder till att vi får en sämre, ett sämre samhälle och en sämre jord att leva på, helt enkelt. I de situationerna så tänker jag att tro och politik inte hör ihop. Tack så mycket, Nadja Malik och Anfal Mahdi. Panelen, vad får ni för reflektioner när ni hör Nadja och Anfal? Jag förstår att ni, de säger väldigt bra saker, så att det är väl förstummande. Men tänker ni vidare på någonting? Ja, ja, det var verkligen tankeväckande att lyssna på dem. Jag tänker på en sak som jag tycker också, det väcktes när jag lyssnade på dem, och när jag också tänker på det här att vi samlas här med tanke på det här med demokrati. Att det här med att liksom religionen och religiösa argument och så vidare ska kunna finnas med i det offentliga samtalet. Och att, att så är det inte riktigt idag i Sverige, tänker jag. Utan, och jag kan uppleva att vi som kyrka också nästan ibland är inne i någon sån här normaliserad sekularisering där vi inte heller riktigt kanske vågar. Och att jag tror att det hade varit bra om vi, både vi men andra religiösa samfund, just utifrån tänket som Anfal beskriver så väl, hur det här hur man ser på världen och livet hänger ihop med kanske, såväl man är troende eller inte, så tänker jag att det hänger ihop med ens livsåskådning och världsåskådning. Så det är inte, men däremot är det liksom inte okej att säga, ja men eftersom det står i Bibeln eller eftersom Gud vill. Eller, och jag menar inte att bara för att Gud vill så ska, ja sen gäller det. Utan då måste jag som troende kunna argumentera för min sak. Och du och jag, Albin, kommer kanske inte att tycka samma om vad Gud vill alltid heller. Men jag tror att ur en demokratisk synvinkel så tror jag det hade varit en poäng att även de argumenten fanns med i samtalet. Carina? Jag fick en helt ny tanke nu. När jag sa ju innan att jag tyckte det var bra att man har en sorts svardeklaration i partibeteckning. Men när Anfal pratade så pratade hon ju ungefär som att man skulle ha en religionsbeteckning för att man skulle veta vad tänker den här människan om vi väljer den till något beslutande organ utifrån sin religion. Det blir liksom tvärtom på något sätt, kan man säga. Och vi har ju ändå skilt kyrkan från staten sedan ganska många år i Sverige. Och jag tänker att det ändå är bra, för att då kan kyrkan liksom ha en röst utifrån och påverka och vara fri i sina uttalanden. Samtidigt som vi dock väljer människor inte utifrån tro utan utifrån partibeteckningar. Ja. Jag tolkar inte Anfal alls så, men det är intressant. Nu kan inte hon förklara här, men däremot så tänker jag att det är skillnad på att, även om det nu skulle vara att någon menar så är det skillnad på att säga jag är, för det hjälper ju inte att sätta det. Att du säger att du är kristen och jag är kristen, så kanske vi ändå har i många värderingsfrågor helt olika eller skulle rösta olika. Ja, medan däremot att jag kan motivera, att jag får lov att, eftersom det ändå påverkar mig, vare sig jag är partipolitiker, om jag har makt eller om jag är en vanlig medborgare, så påverkar det mitt tänkande och då kan jag ha med det i mina resonemang. Det är mer så jag tolkar det. Jag säger Eva.
Jag tycker hon hade ett spännande resonemang som jag tycker jag känner igen mig i. Alltså det börjar i värderingarna, tron, och så gör det då en handling, ibland en politisk handling. Alltså att ha ett sånt handlingsmönster för sig själv. Vad säger mina värderingar om det här? Vad säger min tro om det? Hur ber jag kring det? Och hur handlar jag sen? Tänk om vi hade det hela vägen. I allt. I allt. Jag tror inte på att religionsmärka olika företrädare. För som sagt, det finns en hel del kristna som jag inte känner igen mig något. För att vi står för så helt olika saker. Och ändå är vi kristna. Men jag tycker, får man gå vidare till Nadjan? Ja, visst. Det han sa om när tro och politik inte hör ihop. När det begränsar människors frihet. Så kort och så enkelt är det egentligen. När det begränsar människors frihet, då hör tro och politik inte ihop. Jag tänkte också på när det blir skillnad. Att man gör skillnad på människor. Ja. Ja. Nikolas? Nej, men och det var precis det jag tänkte också. Att det är något grundläggande som Gunilla också var inne på innan. Att där behöver vi dra någon gräns oavsett. Och jag tänker också på vår verksamhet. För ofta så får jag frågan hur vi håller ihop. Vi är ändå en organisation på ett vanligt icke-corona-år. Så är vi alltså mellan 200-300 medarbetare. Inte bara men folk som kommer och jobbar inom organisationen. Det är väldigt mycket människor. Och de ordinarie inom vår organisation är, skulle jag säga, jag kan tänka mig att 70-80% är troende. Muslim och kristna och så. Och hur vi håller ihop det och vad det är som håller ihop det. För det är väldigt, om man går in, tänker man, här är ju människor från överallt ifrån. Men då kommer vi ner till de här värderingarna som är spännande att prata om. Alltså återigen människovärdet. Och som gör att jag som icke-troende kan ha en timmes samtal med dig, Albin, om alltså värderingar, rätt och fel, och hur vi skapar bättre levnadsförhållanden för människor. Så. Eller? Ord som tillit, vad tycker vi är viktigt? Varför går vi upp på morgonen? Vad driver oss? Ja. Allt det som vi, i alla fall jag, lägger i tro. Ja. Synonym för tro är tillit för mig väldigt starkt. Precis. Det talade vi om. Mycket engagerat ju. Jo, men väldigt engagerat, så att mina ungar var utanför dörren och grät nästan. Pappa! Men jag tyckte att, och det är det som det är det vi inom vår organisation, så blev det att folk går iväg och ber under alltså jobbtid. Och då faller det sig fullständigt normalt för någon annan att hoppa in där och så. Att det är liksom, för där har vi något annat som förenar oss, eller just det som förenar oss. Så det som är väldigt som försonad eller förenad mångfald. Jag skulle säga det, och jag tror att vi, om jag får vara så självgod, har nog mycket att lära andra om liksom, nej, men hur ser det svenska samhället ut idag? Hur ser samhällskontraktet ut? Och så. Tänker jag är viktigt. Vad säger Gunilla? Nej, jag tänker att de var så liksom välformulerade, kort och koncist sa de vad var riskerna och vad var möjligheterna. Men jag tycker att de orden också får stå för sig självt. Och det här som Eva säger med att liksom, det är som en slags handlings... tro och värderingar och handling. Att det är ju det de också uttrycker mycket kring värderingarna. Och i en stad som Malmö då, med den mångfald som vi lever här, hur jobbar vi i så fall med tro och värderingar så att det finns respekt och förståelse? Och var förs de samtalen? Nu för ju vi ett samtal här, men jag menar, var i staden kan vi föra de liksom mångfaldssamtalen som har med religion, eller tro skulle jag snarare vilja säga, tro och värderingar att göra? Det har varit jättespännande. I det offentliga rummet liksom ha det. Det är bara att sätta igång. Ja, eller hur? Ja. Jag fick faktiskt den idén. Jag bara tänkte, det här måste vi göra i någon bemärkelse. För det behövs. Det är underbart. Vi måste fortsätta att hålla den bollen vid liv. Och jag tänker vi ska göra det genom att ta en poesipaus. Eva Fröling. Ossiboll av Marit Kaplan.
Det var många som dessa på bråten och likadant i hagen som, ja men vi skänker och vi bakar. Hela tiden var de med och engagerade sig och vi fick pengar. Och när det var påskaktion, aulan var full ända ut i gången. Så engagerade folk var. Sån sammanhållning det var. Det ideella vet de inte vad det är idag. Än de ska ha betalt hela tiden. Och då är det slut på gemenskapen. Det är det som är sorgligt. Och så säger de att trenden ska vända. Ja, men när blir det då, tror du? Vi har fullt med stugor som står tomma. De köper sig ett hus här, holländare, för några hundratusen. Och kan sälja sitt, kanske för miljoner där nere. Så kommer de hit och ska satsa på turismen. Men alla kan inte leva på det. Nu kan de jobba var som helst ifrån. Men det är som jag säger, de måste leva på någonting. De kan inte sälja huset och leva på penningen hela tiden. Vi har tomma lokaler uppe på Krusmon, plattfabriken, som kunde ha stora möjligheter. Vi har mycket skog. Men vad ska man hitta på annars? Tack Eva. Vi var inne lite grann på det här med den sociala sammanhållningen som vi nämnde. Hur tänker ni, Carina och eller Nikolas, ni får bestämma vilken ordning här. Vad tänker ni om den sociala sammanhållningen? Hur ser den ut i Malmö i stort? Vad säger du Carina? Ja, alltså först måste man ju tänka, vad är social sammanhållning? Det är ju på något sätt att man uppfattar sig som en del av en helhet. Och det intressanta är ju att Malmö är på många sätt segregerat. Och vi säger att här bor människor från 182 olika nationaliteter. Samtidigt så upplever jag ju att de sista åren har människor börjat säga, jag älskar Malmö. Och det sa man inte för 10-20 år sedan, men idag älskar man Malmö. Och då kan man ju, går man liksom in på vad är det man älskar, så är det just det här att här finns en mångfald, här finns en tolerans för att vara en för vad den är och leva ut det. Och det är en väldigt styrka, det förenar som minsta gemensamma nämnare, vi bor i Malmö, vi tycker om Malmö för det är idag. Så det finns såklart en viss känsla för positiv känsla i Malmö som också drar många hit. Sen ska vi ju inte blunda för att här också är segregation, och när man tittar just på social sammanhållning så måttet på att det inte är det är ju oftast. De här mäts ju till och med av SOM-institutet och så. Och då kan man säga att de som själv känner att de inte är en del av en helhet, de kännetecknas, och nu pratar jag ren statistik, av att de liksom har lägre inkomster, lägre utbildningsnivå, i högre antal röstar på SD till exempel, i högre antal har en annan etnisk bakgrund. Men då får man ändå säga att detta är kanske 10%, 90% tycker att man har en bra social sammanhållning i Sverige i stort. Men om man då ser att det finns områden i Malmö där man har hög arbetslöshet, där man har väldigt lite kontakter med andra och dålig kontakt med myndigheterna, och man stigmatiseras via media många gånger och så, så är här ju en utsatthet som är farlig på det sättet att i sådana områden kan det ju bli liksom att alla drar sig tillbaka. Myndigheter drar sig tillbaka, civilsamhället drar sig tillbaka, till slut också näringsliv, och till sist är det då liksom bara knarkhandel kvar. Och det är ju det som är liksom faran, det är det vi måste hjälpas åt. Hur ser du Nikolas på sammanhållningen?
i stan, ja, det, som helhet. Mm, ja, och jag vet inte om, för det är två olika sätt att se det på, som du säger, Carina, så vad är det då? Ja. För att i vissa områden, låt säga att man växer upp i Rosengård, så kan man känna stark sammanhållning där eller så. Så jag, och det tycker jag mig märka när jag är, för jag är verksam i de här områdena och har varit under många år. Och då finns det en lokal känsla av sammanhållning, samtidigt som andra faktorer gör att det också är omvänt, så att säga. Alltså det, på många sätt. Så jag ser ofta att det sker en romantisering av de här. Ja, men vi håller ihop även inifrån områdena. Liksom. Men vi, och det är där jag tror att för oss är det viktigt att prata om de grundläggande behoven. Alltså vi utgår ifrån, om ni känner till Maslows behovspyramid. Som då, och den tror jag personligen är en fin liksom modell för, eller bild av. Där det tredje steget är då en känsla av gemenskap. Alltså att det är ett stort behov, men utan grundläggande trygghet. Och utan att de grundläggande behoven av mat och så är tillgodosedda, så kan man inte heller känna en känsla av sammanhållning eller gemenskap. Så med andra ord, om vi inte har säkerställt att vi måste ha en idé om att alla ska ha tak över huvudet, tillräckligt med pengar i plånboken, mat i magen, kunna gå över torget för att komma till skolan. De grundläggande behoven måste vara tillgodosedda. Annars så tryter sammanhållningen. Annars faller samhället i tu. Och det är det jag tycker att det måste vara prioritet nummer ett i en stad som Malmö. Annars är det krutdurkar. Och jag tycker att vi har sett det, och vi ser det gång efter annan. Men det är ju många som säger ju att det allt fler medborgare tappar tron på samhället och på välfärdssamhället. Jag tycker det är fullt logiskt att det är så. Ja, och vad gör vi åt det då? Som jag nämnt, så tror jag att vi som organisation och andra ska organisera oss kring de här frågorna. Vad många som tycker och tänker. Det kan vara vi och kyrkan eller andra som anser att nej, men målen i Agenda 2030 måste vara högst upp i den politiska dagordningen, exempelvis. Att vi lär unga liksom den här direktdemokratin. Vi måste gå ihop många och kräva ett annat samhälle. Och som vi då anser, så är det att vi kan täppa till i viss mån. Men vi har en skyldighet, i synnerhet när vi är vuxna och vi har kanske en bättre förståelse än en 10-åring har av hur samhället fungerar. En röst och är ute och faktiskt ställer krav. Vad säger du, Gunilla? Nej, jag associerar det här när jag hörde Carina och Nicolas prata. För jag tänker att när vi nu jobbar i Svenska kyrkan med både ekumenik och interreligiös samverkan, då ser jag det som också avgörande för arbetet för fred, social sammanhållning. Och jag tänker att det kan vara instrumentaliserat, men jag tror ändå att det är bra. Då har vi det gemensamt. Vi vill det goda samhället, olika religiösa aktörer, och jobba för den sociala sammanhållningen. Och det tror jag också är ett liksom preventivt arbete, just för att motverka de här krutdurkarna, som du säger. Sen tänker jag att det vi ser också i Svenska kyrkan Malmö, det är ju att alla traditioner och seder är brutna. Dop, konfirmation, vigsel, begravning. Och där, när vi har fått syn på det, då ser vi också att det blir en klassfråga om jag begraver mina anhöriga, eller om jag döper mitt barn, eller om jag gifter mig i kyrkan, eller om jag konfirmeras. Så att, och det vill vi ju såklart inte, att det ska vara det som avgör om någon vill döpa sitt barn och bli en del av ett sammanhang. Så här har vi ett jättestort arbete att göra. Och det hänger ihop mycket med den sociala sammanhållningen i det här samhället Malmö. Och så samtidigt så ser vi ju hur många också vill engagera sig. Och vill vara ideella medarbetare i olika sammanhang. Det är liksom fler och fler som verkar vilja det. Och jag tänker just att en del av anledningarna till att människor är med i Svenska kyrkan, finns ju många olika anledningar, men det är just att det diakonala arbetet, och att det är jätteviktigt, och att kan jag vara med och bidra, frågar man sig. Hur kan vi ta hand om det så att det blir än mer? Kan jag svara på det? Eller något annat du vill säga? Jag vet inte om du kan svara på, men
tänkte haka på efter Gunilla. Ja. Alltså där har vi ju i Svenska kyrkan, hela landet men också Malmö, mycket att göra med att liksom visa att dopet och begravningen och så vidare, det är till för alla, oavsett din inkomst och så vidare. Och där är mycket att arbeta på, men det är också mycket att arbeta på det som jag vet har påbörjats sedan länge i Malmö, att mötas över religions- och trosamfunds gränser. Och det tror jag är jätteviktigt för nuet och för framtiden. Och det vi har gemensamt är ju bönen. Det är ju inga andra som har det. Men vi människor som finns i trosamfunden, vi ber allihopa. Och vi gör det på lite olika sätt, men vi kan också be tillsammans. Att bygga på det liksom kittet för att kunna bygga vidare. Det tror jag är jätteviktigt. Och jag menar, den låga kyrkotillhörigheten i Malmö handlar ju inte om att alla människor, eller många, har vänt kyrkan ryggen. Utan att människor har flyttat hit som då från början tillhör andra trosamfund. Och ska fortsätta att göra det. Och bygga på det och vara nyfikna på varandra. Det är ju också det som skapar framtid. Hur tänker du nu när du säger så eller ber på det sättet? Sådana samtalsmiljöer, det finns säkert redan. Nikolas. Och sen finns det ju många som inte ber. Absolut. Så och där tror jag att skapar vi rum där som är, ja men här samlas vi kring att vi ber. Tycker jag är fantastiska initiativ utifrån den här interreligiösa, många av de här initiativen. Som också har utmärkt, eller så, satt Malmö på kartan lite. Som jag tycker är vackert. Och då, hur hittar vi så att de rummen inte blir exkluderande? Och vad är det då? Och där tror jag att det finns, som du är inne på Albin, och som vi egentligen har berört mycket här, samtliga av oss egentligen, att det finns en enorm kraft. När du och jag pratade här innan Gunilla så sa vi, ja men vad är det som, att Malmö, att det händer någonting här? Jag har aldrig i Sverige varit med om en stad som har en sån kraft, att här är en sån oerhörd vilja att leva och leva ut. Och frågan är hur vi drar nytta av den. Och jag tror att Malmö hade kunnat vara världens häftigaste stad. Men vi måste liksom lägga någon form av grund som vi gemensamt är överens om är viktig. Ja, jag tror att kyrkan tillsammans med icke-troende, andra civilsamhälles och andra religiösa aktörer, alltså att faktiskt erkänna att det är så illa som det är. För jag tänker att det är jätteallvarligt. Bara de här exemplen du har nämnt idag. Vi har varit inne på ganska lite av det konkreta. Men människor är jättefattiga och lever i väldig utsatthet. Och att liksom inte blunda för det och försöka låtsas som att egentligen är det bra, men sen har vi lite saker som inte blev riktigt rätt. Utan det är faktiskt fel i grunden. Men att människor söker sig till kyrkan mycket för det. Det tänker jag är dels att man förväntar sig att vi utifrån vår tro ska hjälpa till liksom, i samhället om människor är i nöd. Men också att människor har en längtan av att själva bidra. Och att liksom, det är då ljuset bryter fram som i Jesajas text. Det är när vi gör någonting för någon annan. Och det tror jag att både att vi ännu mer som kyrka skapar de miljöerna. Och att de ska vara väldigt tillåtande. Man kan be på olika sätt eller inte be, men vi kan göra saker solidariskt tillsammans och där öppnar vi upp för det. Liksom. Vilket fantastiskt slutord i ett panelsamtal för politisk kraft eller krav. När vi öppnar upp för varandra, när vi ger för varandra, då skiner det till, då glimmar ljuset. Tack så hemskt mycket panelen för att ni kom hit och var med i det här samtalet. Vi byggde det tillsammans. Samtalet fortsätter. Det är jag övertygad om i många olika sammanhang. Vi ska lämna ord och bild till Eva Fröling igen. Och efter det så ska vi återigen få lyssna till Arta Stepinja som kommer att spela och sjunga en lovsång den här gången från den lettiska kompositören Raimond Pauls. Och han är mycket berömd i Lettland. En stor stjärna var han, eftersom det anses att han har burit ett helt folk genom en svår tid under sovjettiden, när många upplevde att det inte gick att uttrycka sin tro eller uttrycka sig så mycket överhuvudtaget, så var hans sånger så välkända i Lettland. Och den här sången har nu blivit en psalm
också i den lutherska kyrkans psalmboken i lutherska kyrkan i Lettland. Och den ska vi få höra på. Och vi ses igen. Nästa seminarium äger rum i september. Då kommer vi bland annat att gästas av biskop Johan Thyrberg. Vi ses. Walt Whitman. Det är här visheten prövas. Visheten prövas inte slutgiltigt i skolan. Vishet kan inte föras vidare från någon som äger den till någon annan som saknar den. Vishet kommer från själen. Går inte att leda i bevis, är sitt eget bevis. Är anpassad till alla stadier och föremål och egenskaper och är tillfreds. Är förvissningen om tingens verklighet och odödlighet och om deras fulländning. Någonting där i varseblivningen av den förbiflytande verkligheten tvingar ut den ur själen. Nu granskar jag på nytt alla religioner och filosofier. Det må fungera bra i undervisningssalar, men ändå vara odugliga under de väldiga molnen, det förbipasserande landskapet och den förbidrivande strömmen. Här är förverkligandet. Här blir en man värderad. Han inser här vad han har inom sig. Det förflutna, framtiden, majestät. Kärlek. Om du inte finns i dem, finns de inte i dig. Endast kärnan i varje föremål ger näring. Var finns han som knäcker skalen åt dig och mig? Var finns han som i sin list och förslagenhet kan blotta innehållet för dig och för mig? Här finns något sammanbindande. Det har inte tidigare fått sin form. Den är väl avpassad. Vet du, där du går förbi, hur det känns att bli älskad av främlingar? Vet du vad dessa vidgade ögonglober